Jag gav stick. Nej, sluta. Alltså jag gav stick till han på gatan. Det var en hund. Va? Det var hunden på gatan som jag gav stick. Farkul. Stick. Om du vill, du kan få boll och få stick. Kasta. Kan jag Nej. fixa stick? Det räcker. Det räcker. Va? Det räcker. Vad snackar du om? Är du dum i huvudet eller? Fan, har jag inga byxor på mig? Ja, just det. Gå in till Linda. Han? Va? Han? Nej. Jag vill ha stick. Ja, kom inte er ett stick. Nej, jag bara skojar. Jag vet att du skojar. Alltså, jag vet inte. Hej då. Hej, jag chillar så.